Det går att leka med bokstäver i ABC-caféet. Du har kommit till ABC-caféet. Jag är Hasse Hund, kock på det här stället. Det där är Kalle Kunskap, er servitör. Kalle Kunskap kommer att tala om vad vi ska leta efter. Leta upp ingredienserna och stoppa dem i skålen. Sen sätter jag min personliga prägel på maten. Då sätter vi igång. Hörru, kaninen, kan jag få beställa? Till en tjänst. Ta fram lite glass. G. Glass. Klicka på skålen för att stoppa saker i den. Glass. Ta fram lite varm korv. V. Varm korv. Ta fram lite örter. Ö. Örter. Här är en beställning på glass, varm korv, örter, går bra. Det här är toppen, hörrni. Du kommer över hit ett tag. Ta fram lite tofu. T. Ta fram lite potatis. P. Ta fram lite jordgubbar. J. Här kommer tofu, potatis, jordgubbar. Går bra! Jag klarar biffen. Hurra, så gott för lilla magen! Blö, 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 blö. Blö, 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 blö. Jag skulle vilja beställa huset special, tack. Det är nog... Ta fram lite varm korv. V. Ta fram lite bananer. B. Banan. Ta fram lite spenat. S. Här är en beställning på varm korv. Bananer. Spenat. Går bra. Jag upphör aldrig att förvåna mig själv. Vilken fantastisk blandning! Jag skulle aldrig ha kommit på tanken att kombinera de här två sakerna. Du kan inte gå nu! Golvet måste ju sopas! Det går att leka med bokstäver i ABC-caféet. Välkommen till ABC-caféet! Jag har väntat på dig. Vill du laga mat med mig? Kan jag beställa, tack? Kan jag få en av Hasses specialare? Till en tjänst. Ta fram något som börjar med bokstaven F.
Tabasco. Mjölk. Dadlar. Åkerbärssylt. Ischoklad. Fisk. Ta fram något som börjar med bokstaven H. Hallon. Ta fram något som börjar med bokstaven M. Banan. Druvor. Apelsin. Senap. Mjölk. Här kommer fisk, hallon, mjölk. Går bra! Vi är toppenkockar, eller hur? Åh, det här är underbart! Det är precis vad jag beställde! Skulle jag kunna få beställa nu? Ta fram något som börjar med bokstaven H. Fläsk. Honung. Ta fram något som börjar med bokstaven J. Ischoklad. Örter. Ägg. Vitlök. Jordgubbar. Ta fram något som börjar med bokstaven B. Tomat. Majs. Banan. Här kommer honung. Jordgubbar. Bananer. Går bra! Det låter bra! Kära ni, den här maten är helt enkelt fantastisk! Vi syns snart igen, va? Det går att leka med bokstäver i ABC-caféet. Wow! Hur är läget? Trevligt att se dig! Är du redo att laga lite mat? Skulle jag kunna få beställa? Jag kommer! Välj någonting som börjar med D. Glass. Tårta. Grönsaker. Tomat. Dadlar. Välj någonting som börjar med M. Enbärsdricka. Bröd. Enbärsdricka. Banan. Morot. Välj någonting som börjar med R. Ost. Honung. Ris. Ris. Här är en beställning på dadlar, morötter, ris. Går bra! Jag upphör aldrig att förvåna mig själv. Den här maten smakar helt perfekt. Ursäkta! Jag är klar att beställa nu. Välj någonting som börjar med M. Enbärsdricka. Banan. Enbärsdricka. Morot. Morot. Enbärsdricka. Varm korv. Potatis. Enbärsdricka. Nötter. Nudlar. Örter.
Du, det är klart nu. Morötter, potatis, örter. Gör bra. Vi är toppenkockar, eller hur? Det här är toppen, hörrni. Du, var är du på väg? Du går och leker med bokstäver i ABC-caféet. Wow! Hur är läget? Trevligt att se dig. Är du redo att laga lite mat? Ursäkta! Jag är klar att beställa nu. Till en tjänst. Ta fram något som börjar med bokstaven D. Grönsaker. Glass. Dadlar. Ta fram något som börjar med bokstaven M. Nudlar. Mjölk. Ta fram något som börjar med bokstaven J. Juice. Här är en beställning på dadlar, mjölk, juice. Gör bra! Jag klarar biffen. Skulle du vilja framföra mina komplimanger till kocken? Hallå, ursäkta mig. Ta fram något som börjar med bokstaven M. Majs. Ugnsbakad skinka. Örter. Örter. Nudlar. Ta fram något. Fisk. Här kommer majs, nudlar, fisk. Gör bra! Jag älskar detta jobbet. Vilken fantastisk blandning. Jag skulle aldrig ha kommit på tanken att kombinera de här två sakerna. Du, var är du på väg? Leo, Leo, titta! Vi har fått den sista biljetten som behövs till Älgedalbanan. Toppenbra! Jag visste att du skulle klara det. Det här är min favoritkarusell. Jag hoppas att den går lika snabbt som den brukade. Medan du åker går jag och kollar resten av Tivoli. Okej, Leo. Då sätter vi igång. Var är du på väg? Vad sägs om mönstermarschen? Okej, då går vi och hjälper Magnus Myra.